Hej klassen, vi fortsätter jobba vidare på området kemiska reaktioner. Här har jag en nål. Precis vanlig synål. Här är aluminium. Idag ska vi testa att hetta upp den här aluminiumbiten och se vad som händer. När vi har hettat upp den ska vi använda nålen. Och sticka ett litet hål. Okej? Vi börjar med att tända brännaren. Ser ni lågan? Jag tar en degeltång och min aluminiumbit. Då ska vi smälta den. Nu ser ni att den börjar smälta, eller hur? Ser ni? Den håller ihop rätt bra, eller hur? Fundera på vad det kan bero på. Nu är det definitivt smält aluminium där nere. Vi fortsätter lite till. Titta, det har bildats som en påse. Där nere så finns det smält aluminium. Runt omkring den så finns det aluminiumoxid, alltså aluminium med syre. Det är den som gör aluminiumet så starkt. Jag ska värma upp det igen. Här ser ni. Droppe. Där inne är aluminiumet. Under oxiden. Den flyter inte ut av sig själv. Men där ser ni. Här är aluminium. Det som var runt omkring, det är aluminiumoxid. Det som gör aluminiumet så starkt. Vi har ganska tur att det bildas aluminiumoxid, annars skulle vi inte kunna använda aluminium till så många saker som vi gör. För det är en väldigt mjuk metall. Hej då!